Välkommen igen, Conny Andersson till YTV. Tack så mycket. Vi har nu ett annat hemskt ämne och det är pedofila nätverk i Sverige. Ja. Som tydligen har funnits sedan länge. Mm. 70-talet. Mm. Geijeraffären. Mm. Och du har blivit kontaktad av en kvinna vars barn har tydligen utsatts för pedofila övergrepp av sin pappa. Ja. Och där det då också ses ett nätverk som i vissa Holmfallet som mörklägger och står på pedofilernas sida. Ja. Vad kan du berätta så att vi får en liten introduktion hur det har gått till och vad du fått veta? Ja, jag blev uppringd av en kvinna som kallas för Anna. Det är pseudonym ska vi tillägga. Pseudonym, ja, precis. Och hon hade fått mitt namn av bekanta och de trodde att jag kunde stötta henne mentalt. Du är ju före detta polis också. Ja, precis. Jobbat som polis i 20 år och idag jobbar jag med avancerad spårning, bevissäkring och observationskonst då. Och den här kvinnan ringer upp mig och berättar sin historia och hon var på flykt undan en häktning i utevaro. Då åklagaren hade beslutat att hon skulle häktas då. Och varför hon var på flykt undan den här häktningen, det var för att hon hade under en längre tid anmält och sökt hjälp hos socialtjänsten för att pojken hade tydliga skador. Och berättelser om att pappan hade sexuellt utnyttjat honom. Därtill så fanns det flera vittnen som berättade. Det fanns en läkare och det finns en psykolog som också gjort orosanmälningar. Och fotografier på kroppen? Fotografier, blåmärken och finns också skador, blåmärken på snoppen på pojken också. Och när Anna vände sig då till socialtjänsten, vilket hon sa sen till mig, det var det största misstaget hon gjorde för att hon ville få hjälp. Så gjorde så att socialtjänsten anmälde henne istället. Östermalm, Stockholm eller? Det var Östermalm. Det här började ju i Uppsala. Mm. Så det var Uppsala först som började, sen fördes det över till Östermalm då. Och socialtjänsten började då ifrågasätta Anna som lämplig mor i det här och börja ta parti för pappan då. Och de gör också så att de ifrågasätter då vårdnadskapet, så vårdnaden förs över till mannen då, till pappan då. Och hon är det mot pojkens vilja eller älskar pojken pappan? Pojken vill inte vara längre hos pappan. Och han tycker inte om att vara hos pappa. Han har sagt att han inte ville vara med när och onanera tillsammans med pappan. Och pojken är nu 8 år. 8 år, ja. Precis. Elias då. Och pojken också sitter och tvingas titta på skräckfilmer också. Enligt uppgifter här då. Och pojken säger att han inte längre vill vara hos pappa. Så Anna finner ingen annan väg och så också sin skyldighet enligt föräldrabalken att se till att skydda sitt barn. Så hon tar sin barn och sen flyr hon. Så under 4 månader då så är hon på flykt undan åklagaren då. Och det är då hon ringer mig och försöker få stöd och hjälp då. Mm. Och vi får tillägga, vi har inte kunnat prata eller höra pappan. Nej. Jag har fått intresse för fallet därför att Ulf Bittner gjorde en intervju med dig. Mm. Och jag känner Ulf och han är mycket seriös och jag känner dig och du är mycket seriös. Yeah. Så jag går lite efter det också. Jag har själv inte sett några fotografier eller något sånt. Mm. Och vad är för dig då andra källor än mamman som styrker det hela? Jag har då läst en del dokument då från förundersökningen och både från vittnen, från läkaren och från psykologen. Men också har jag pratat med andra människor som har hjälpt till
Bland annat Monica är en gammal polisutredare i sexualmål. Har jag pratat med också. Och hon är lika förtvivlad hon också. När hon ser hur socialtjänsten har styrt hela den här utredningen vad det gäller misstanken om sexuella övergrepp på pojken till att det vänder. Man lägger ner utredningen mot pappan och man tar dessutom barnet ifrån mamman till den misstänkte förövaren då. Ja. Kort efteråt när jag pratar med Anna så grips hon. Och hon förs då till domstol där man ska pröva om häktningen i utevaron ska bestå. Och då beslutar man att hon ska häktas och hon har fulla restriktioner. Och det är någonting som är en stor röd varningssignal för mig. Jag har jobbat som polis i 20 år, jag har varit med om så många fall och det är väldigt sällan att man använder det hårda verktyg som full restriktion. Det innebär en isolering. Mm. Dessutom, man använder ju det för att förhindra en kollisionsfara, det vill säga att man ska kunna påverka vittnen och sådana saker eller på något annat sätt då påverka utredningen. Pojken är ju redan omhändertagen så hon kan ju inte påverka både vittnen eller någonting annat då. Mm. Eller kunna fortsätta i brott då. Mm. Så att häkta henne i det här fallet ser jag mer som att här satt man henne på plats liksom. Att det här är en stark kvinna som står upp och kämpar för rättvisan. Och för 2 veckor sedan tror jag att det var ungefär så blev det en omhäktning. Då hade hon suttit häktad i 2 veckor. Och då beslöt man att hon skulle häktas ytterligare 2 veckor. Så det är väl närmare nu 4 veckor som hon har suttit häktad med fulla restriktioner. Och hon hade väl också en psykolog som gav något utlåtande till hennes och pojkens fördel? Mm. Det finns flera som har gjort orosanmälningar under det här. Både psykolog och läkare har gjort det här. Har de också blivit förföljda av polisen? Ja, den här psykologen, han blev ju hämtad till förhör av polis. Alltså ett av vittnena vad det gäller det misstänkta övergreppet mot pojken. Där pappan är misstänkt. Han blev hämtad av polis. Och sen blev han delgiven misstanken om medhjälp till egenmäktighet med barn. Och vilket innebär ju det som brottet är att man tar barnet, i det här fallet sitt eget barn då, undan den som ska då ha vårdnadshavande. Mm. Så det jag har aldrig varit med om något liknande. Men där finns plötsligt polisresurser. Ja, verkligen. Våldtäkta hamnar ner i papperskorgen. Ja, jajamän, exakt. Och det är förfärligt. Och jag undrar hur de här enskilda tjänstemännen i vårt rättssamhälle kan få så mycket makt att förstöra, skada människor. Mm. För det är ju enskilda korrupta tjänstemän som håller på sådär. Och det är förmodligen Mossad-nätverket inom polisen. Ja, något korrupt nätverk är det i alla fall. Det är helt uppenbart alltså. Mm. Och när jag pratar med andra gamla kollegor till mig, de blir förfärade. Mm. Jag pratar med hon Mona. Monica, och hon grät ju i telefon häromdagen när jag pratade med henne. Mm. Hon var så upprörd och ledsen för det här. Mm. Så det här behövs komma fram bland allmänheten. Ja. Och mer i förundersökningen som jag har ugnat igenom lite snabbt så framkommer det ju också att det finns en misstanke om stämpling till mord. Då är det så här, alltså mot den här mamman? Och mot mamman. Helt otroligt. Helt otroligt, ja. Och då tänker man sig, vad begrundas i det här då? Jo, för undersökningen har plockat upp vad kan man säga, ett rykte snarare. För det finns ingen polisanmälan om stämpling till mord. Det finns inga förhör med vittnen eller målsägande som har blivit utsatt för det. Utan det finns en dörrvakt på Stureplan. Ja, som dessutom är kändis då. Och dessutom är skådespelare som då ringer upp och får kontakt då med Anna som vill erbjuda då hjälp och tycker väl att han ska då att hon ska komma in till polisen och lämna över sonen och allt det här.
Kort därefteråt så framkommer då att det här dörrvakten då har då hört att Anna har erbjudit honom att döda pappan då, pojken då. Och den här informationen kommer fram då genom en okänd person som har berättat då för pappan. Och det här finns med i förundersökningen. Men det finns ingen anmälan, det finns ingen vittnesförhör och det finns ingen målsägandeförhör. Och det är ju allvarliga brott. Stämpling till mord. Ja. Och det här har man inte tagit upp. Så varför lägger man in sådana här allvarliga anklagelser i en förundersökning som handlar om egenmäktighet med barn? Som är substanslösa. Ja, helt substanslösa. Det är bara för att liksom på en hävstång. Svartmåla. Jag var med om det här förut. Du har själv blivit utsatt för justitiemord. Ja. Då drar man på överdrivna brott som har högt straffvärde. Ja. Så där man har annan kraft att gå in och påverka. Fruktansvärt. Ja, det är skandal. Det är skandal. Så här får inte svensk polis och rättssamhälle användas. Nej. Och åklagarna gör ju också tydligen totalt fel. Att de inte genomskådar det. Absolut. Så jag hoppas någon som lyssnar på det här, som är poliser, som jobbar inom rättsväsendet och åklagare, att de börjar ifrågasätta vad en enskilda tjänstemän gör. För det här påverkar alla. Och den 2 maj är rättegång. 2 maj mot den här mamman. Ja, precis. Det är det. Och vet du vilka åtalspunkter det är mer? Nej, vad jag vet, det jag har läst igenom, det är grovt egenmäktighet med barn. Och sen är det förtal. För hon har försökt nå hjälp genom att skicka brev till ett antal personer då. Och då har den här pappan då använt det som ett förtal då. Alltså det har man också lagt polisresurser på. Jajamän. Väldigt märkligt. Ja, men han har gjort samma sak. Men det har man lagt ner. Han har också informerat. Ja, precis. Helt otroligt. Ja. Så för mig som just nu har som tyngdpunkt inom YT att avslöja det pedofila nätverket i Sverige, verkar det här också vara en förgrening där polisen hjälper till att skydda pedofiler, där åklagarna hjälper till, socialnämnden i Östermalm och Uppsala. Mm. Och har journalister tagit upp det där och hjälpt till? Jag tror inte det. Mm. Jag tror att det var ganska tyst om det här fallet. Okay. Men jag är övertygad om att det finns, eller jag ska säga så här, jag vet att det finns poliser som är pedofiler. Dessutom, ja. Det vet jag. Ja. För att när jag gick polisskolan 91-94 så var min rektor Göran Lindberg. Det är Kapten Klänning. Kapten Klänning. Usch, ja. Ja. En serievåldtäktsman helt enkelt. Ja. Senare i min karriär så avslöjade jag ju korrupta poliser som senare blev dömd för våldtäkter på barnungdomar. Nazister. Och deras nätverk har försökt att knäcka dig med justitiemord. Jajamän. De använde sina nätverk av korrupta åklagare, domare, men också av media. De använde som de stora tidningarna, tv, radio, för att smutskasta, för att ge hävstångseffekt, för sin trovärdighet att driva det här olagliga påhittade brotten. De hittar på brotten. Så det finns nätverk. Och jag verkligen uppmanar alla de människorna, godhjärtade, ärliga tjänstemän som finns där uppe, att vakna upp, börja ifrågasätta, för det här samhället behöver riktiga, skickliga utredare och inte korrupta. För de flesta poliser är fina och ärliga människor. Ja. Av någon konstig anledning att bara rötäggen får göra karriär. Ja, exakt. Däremot inom åklageriet är det annorlunda. Mm. De bästa jurister blir inte åklagare, utan de vill vara advokater eller bolagsjurister och sånt, eller domare. Yeah. Men det är inte så omtyckt att vara åklagare, så det här hamnar ibland konstigt. Yeah. Vi har jättefina poliser idag och väldigt, väldigt kompetenta poliser som har stort hjärta. Och de tycker ju väldigt illa om sånt här. De hatar ju sånt här, verkligen. Mm. Och ju mer sann, ärlig och lojal du är som polis, ju mindre möjlighet har du för karriär också. Ja, det tror jag också. Jag blev ju aldrig chef, till exempel. Nej. För att jag kan inte korrumperas och jag är ärlig och sann i mitt uppdrag. Vad tror du vi kan göra mera för att hjälpa mamman och pojken att komma tillsammans igen och ifrån
pappan. Ja, det viktigaste är ju sanningen, att den får spridas. Mm. Och intresset, att människor blir engagerade, vad som händer i vårt land med den här enorma korruptionen som sprids. Mm. Och de här pedofila nätverken har funnits länge. Ja. Och de är skickliga och de har hållhaka på varandra. Det är därför också det kommer inte ut så mycket information. Nej. För att alla sitter ju i det här. Ja. Men jag brukar säga, som jag sa tidigare, att varje människa har sanningen i sin själ. Och det känner man. Sanningen kan man känna. Och min metod är ju att, känns det fel? Är det tjänstefel att inte lyssna på det? Mm. Och då ska man undersöka, ställa frågor, ifrågasätta och verkligen veta och inte anta. Ja. Det är så viktigt. Det är så många människor som förstörs idag. Ja, det är fruktansvärt. Ja. Ja, vill du säga avslutningsvis någonting? Ja. Jag vill poängtera att det finns väldigt mycket gott fortfarande i vårt samhälle. Men det innebär inte att vi ska blunda och nöja oss. Utan vi har ett samhälle som vi förtjänar. Det vill säga att den enskilda människans medvetande nivå blir en direkt spegling på vårt samhälle. Bryr vi oss inte, så har vi inte ett demokratiskt samhälle. Att vara en demokrat kräver att vi är engagerade. Mm. Så jag vill verkligen uppmana alla, börja med det här medborgerliga samtalet. Prata med grannar, prata med arbetskamrater om vilket samhälle vi ska ha. Och hur viktigt sanning och rättvisa är. Mm. Ja. Tack, Conny. Tack så mycket, Henning.